har in Götblad. Du fick priset i fjol. Vad har det betytt för dig och för din organisation? Det goda med det här priset var ju, förutom uppmuntran, att många andra myndigheter har tagit efter oss och tittat på vårt koncept som vi har jobbat fram då tillsammans med Samhall. Och hur har det konceptet sett ut? Ja, det har varit på så sätt att vi får stor hjälp med matchningen. Vi tar fram olika typer av arbetsuppgifter och vi har massor med arbetsuppgifter inom polisen, kan jag säga. Mm. Det som också är roligt nu när jag tittade är att 33% av de som har haft den här typen av ettårsanställningar hos oss har gått vidare till fasta tillsvidareanställningar. Det är ju fantastiskt. Mm. Så att vi har personer som arrestbiträden. Vi har personer som jobbar i ledningscentralen. Ni vet, svarar i telefon. Det finns mängder av olika sorters människor som ringer till polisen. Vi har fått jättemycket bra tips och synpunkter hur vi ska förändra vårt arbetssätt. Vi har analytiker, vi har människor som är gravt synskadade som skriver ut förhör, bandförhör, hittegods, arkiv, vapenverkstan. Ja, det finns inga gräns för hörområdena. Nej. Det här är inte någon jättesak för oss att man har en funktionsnedsättning. Vi möter betydligt svårare problem i livet. Mm. Och den inställningen tror jag att många, många fler arbetsgivare skulle behöva ha. Börja med det lilla, enkla. Och sen går man vidare. Och mina medarbetare är så stolta över att det här går så bra. Och precis som många sagt här, det är så roligt. Det är också så roligt att se vad det betyder. Och som blir allt viktigare idag, att man vill jobba. Alltså det visar ju intervjuer med ungdomar. Man vill arbeta på en arbetsplats som tar ett långsiktigt samhällsansvar.